Hej, roligt att du är med oss. Vi befinner oss ju i Övre Soppero, i den gode herrens kyrka. Och vintersolen har tittat fram igen. Om den värmer oss så mycket vet vi inte, men den lyser över oss i alla fall och det är vi glada för. Och idag ska vi ha en gudstjänst och vi hoppas att du vill vara tillsammans med oss. Och jag hoppas också att precis som solen lyser och värmer så ska Guds nåd få lysa över dig i den här gudstjänsten och att du ska få med dig något utav honom. Följ mig in så börjar vi. Varmt välkomna. Frälsa sina fallna barn.
Gudsord med makt går fram i världen och otrofäste ramlar ner. De starka hjältar fallas värde och fly till Gud som nåden ger. De rening får i Jesu blod och sjunga sen vår Gud är god. Och tänk så många kära bröder nu följa så till himmelen. Och alla land från norr till söder, mångtusen här ska frälsa dig. Och flera än han vinna ska, hans egendom är värdena. Se upp, brännvittnar marken och skördetid med inne är. Gå ut, bjud syndare till arke, kan hända flod. Den snart är här, uppröder alla som en man, att sova nu, det går igen. Åh Gud, låt mig bli tillbaka, då andra riket taga in. Låt också mitt i nåd få smaka, ja låt mig evig vara din. Jag lämnar mig ut i din hand, för hem ditt barn till fridens land. Halleluja, den är ej fjärra, den stora dag då vi får bud. Se upp, nu kommer Herre att föra hem sin köpta brud. Och sälla dag då allt blir klart, jag väntar dig, kom snart, kom snart. Sjöng den här välkända gamla lovsångskören
Herren är min starkhet och min lovsång. Han blev mig till frälsning. Och jag tror att en av anledningarna till att den här sången har gått in i våra hjärtan och sjungits så länge jag har levt i kyrkor och kapell i Sverige, det är att det här är en erfarenhet som delas av alla oss som tror på Jesus. Och vi är så många människor som har fått erfara det här att Herren är min starkhet. Jag var inte stark, men Gud är stark och han blev min frälsning. När Jesus kom in i mitt liv så gjorde han hela skillnaden. Han gjorde mörker till ljus och han drog mig från död till liv, till sig själv. Och jag tänkte faktiskt läsa det bibelstället där det här som är tonsatt och som blev den här sången, som har blivit så omtyckt. Men innan vi gör det så ska vi be tillsammans. Nu tackar jag dig, Herre, för att du vill tala till oss genom ditt ord, så att vi förstår det vi läser och kan ta det till våra hjärtan och tillämpa det i våra liv, Jesus, och att ditt ord får forma oss och förvandla oss, Jesus. Jag tackar dig att ditt ord är ett levande ord, Herre, som tränger in i vårt inre och åtskiljer och som gör levande, Jesus. Helige Ande, jag ber att du ska komma till oss just nu och möta med oss, så att vi lyssnar med ett öppet hjärta och får höra det som du vill säga. Och hjälp mig att säga det som du vill i den här stunden. I Jesu namn. Amen. Ja, det här bibelordet som vi har citerat redan, det står i psalm 118 och vers 14. Och har du din bibel så slå gärna upp och följ med. Och har du en bibel hemma så gå gärna och hämta den just nu. Och kom tillbaks och slå upp och följ med här. Psalm 118, vers 14-23 är dagens text. Psalm 118, vers 14-23. Herren är min styrka och min lovsång. Han blev min frälsning. Fröjderop om frälsning hörs i de rättfärdigas hyddor. Herrens hand gör mäktiga ting. Herrens högra hand upphöjer. Herrens högra hand gör mäktiga ting. Jag ska inte dö, utan leva och förkunna Herrens gärningar. Hårt har Herren tuktat mig, men han utlämnade mig inte åt döden. Öppna för mig rättfärdighetens portar. Jag vill gå in genom dem och tacka Herren. Detta är Herrens port. De rättfärdiga går in genom den. Jag tackar dig för att du svarade mig och blev min frälsning. Stenen som husbyggarna förkastade har blivit en hörnsten. Herren har gjort den till detta. Underbart är det i våra ögon. Jag ska också läsa med en gång här från Johannes evangeliet kapitel 10. Johannes evangeliet 10, och vi läser vers 9-11. Och här är det Jesus som säger det här till sina lärjungar. Jag är porten. Den som går in genom mig ska bli frälst. Och han ska gå in och gå ut och finna bete. Tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och döda. Jag har kommit för att de ska ha liv, och liv i överflöd. Jag är den gode herden. Den gode herden ger sitt liv för fåren. Vi kommer tillbaka till det stället så småningom. Vi inledde med att läsa: Herren är min starkhet och min lovsång. Han blev min frälsning. Och den som skrev den här psalmen, han gör med de här orden klart att styrkan i mitt liv, den kommer inte från mig själv. Och jag tror att alla vi människor, vi har en erfarenhet av det här. Om vi är ärliga mot oss själva så stöter vi på det här förr eller senare. Jag är svag. Jag har inte förmåga att ändra på det som behöver ändras i mitt liv. Men då säger psalmisten att Herren, Gud, är min starkhet och min lovsång.
Han blev min frälsning. Och när jag läste det här så slog jag upp i en ordbok, en där man kan se vad står det på grundtextens språk. Och då är det så här att ganska ofta när det står frälsning, och så är det i den här salmen, när det står frälsning här, då står det på hebreiska Yeshua, som också är, som faktiskt betyder just frälsning, räddning, både bildligt och bokstavligt, men som också är Jesu namn på det språk som han talade. Så då tänker jag så här, för oss som vet att Jesus, Guds son, han är Herren, han är Messias, han är vår räddare, så utan att vilja övertolka här, så skulle man kunna läsa: Herren är min starkhet och min lovsång, han blev min Yeshua. Jesus blev inte bara världens frälsare i största allmänhet, utan han blev min frälsare när jag räckte ut min hand, när jag lyfte min blick och ropade ut till honom. Det är Jesus som är våran frälsning och ingen annan. Och det finns, tror jag, så oändligt många vittnesbörd om just det här. Jag skulle kunna räkna upp, jag tror säkert jag hade kunnat hålla på en timme eller två här och bara berätta om människor som jag känner och som är ögonvittnen till det här, att jag var där. Men Jesus lyfte mig upp. Jag satt fast i den här synden, men Jesus gjorde mig fri. Jag använde droger och jag kunde inte sluta, men han löste mig från de här sakerna. Jag hade mörka tankar som jag inte kunde ta mig ur, men som Jesus kom in och förvandlade mörker till ljus i mitt inre. Jag var deprimerad, men Jesus gjorde mig glad. Och när det var svårt, så jag kanske fortsatte det att vara svårt, men Gud gav mig kraft att ta mig igenom det här tillsammans med honom. Så fortsätter det här: fröjderop om frälsning hörs i de rättfärdigas hyddor. Herrens högra hand gör mäktiga ting. Herrens högra hand upphöjer. Herrens högra hand gör mäktiga ting. Jag ska inte dö, utan leva och förkunna Herrens gärningar. Som jag sa här, det finns så många människor som kan vittna om just det här. Gud, han gör mäktiga ting. När Jesus kommer så gör han någonting verkligt påtagligt i våra liv. Och jag kan själv vittna om det här. Jag kan inte säga, jag har inte knarkat. Jag har inte suttit fast i alkoholmissbruk. Jag har inte varit en fängelsekund. Men jag har varit en syndens slav. Och en sak kan jag vittna om i mitt liv, och det är att när Jesus kom in i mitt liv, när jag ropade till honom, då befriade han mig från min synd och gjorde mörker till ljus. Och det står här i vers 17 att jag ska inte dö, utan leva och förkunna Herrens gärningar. Vi läste ju här i Johannes, då stod det så här att tjuven har kommit för att stjäla, slakta och döda. Och det finns en tjuv, en fiende till Gud, som går runt för att han vill förstöra allt det som är gott. Han vill bryta ner människors liv, och han vill förstöra Guds planer på den här jorden. Och det han vill, det är att stjäla och slakta och döda. Och det här är vad synden gör i våra liv. Det här är vad vi gör med oss själva när vi vandrar utan Gud och gör det vi själva tycker och tänker. Men ser du hur den här versen fortsätter? Jesus säger: jag har kommit för att de ska ha liv, och liv i överflöd. Det är vad Jesus vill för dig. Han vill inte att du ska dö, utan han vill att du ska få leva tillsammans med honom. Och att du också ska vara en av dem som kan förkunna Herrens gärningar och säga att jag var där, men Jesus lyfte mig och nu är jag här tillsammans med honom. Och jag vill vittna
berätta om en man. Han har gett oss vår tillåtelse att dela hans berättelse var vi än vill, på vilket sätt vi än vill. Han är en av de här som idag riskerar utvisning till ett muslimskt dominerat land. Men han blev frälst här i Sverige. Och då hade Gud redan räddat honom på ett mirakulöst sätt när han hade bestämt sig för att jag vill inte längre leva. Då kom det någon som han aldrig fick se ansiktet på, men som mötte honom just där han stod och sa att om ingen annan älskar dig så älskar jag dig och en dag ska du bli min son. Och här i Sverige fick den här mannen, plågad av abstinensbesvär och depression, möta denne Jesus genom att någon gav honom en bibel på hans eget språk. Någon tog med honom till en kyrka där han fick höra om Jesus. Och där bestämde han sig för, ja, Jesus har makt och jag vill ge mitt liv till honom. Och han fick frid. Och ganska snart efter att han hade mött Jesus så bestämde han sig för att låta döpa sig. Och när han kommer upp där, upp i vattnet, då känner han och förstår allt är nytt. Och från den dagen så har den man som satt fast i missbruk av olika slag, av alkohol, av tobak och ett tidigare drogmissbruk, från den stunden har han varit fullständigt fri. För att den sonen gör fri, den Jesus gör fri, han är verkligen fri. Den här mannen kan skriva under, precis som jag, på psalmistens ord, jag ska inte dö, utan leva och förkunna Herrens gärningar. Och det står att hårt har Herren tuktat mig, men han utlämnade mig inte åt döden. Och genom den versen så förstår vi att vi kan få gå igenom svåra saker i livet. Det är inte en dans på rosor. Ibland är det törnen också. Och ibland är vägen både stenig, smal och kurvig. Men det finns en väg. Och Guds tanke med dig, om du är i en sån här dal just nu, en sån här svår situation i livet, Gud har inte, han ser att du är där. Och han vill att du ska vända dig till honom. Han vill att du ska sträcka ut din hand mot Jesus och säga, hjälp mig. Och han finns där hos dig om du ber till honom. Och Gud säger till dig, du ska inte dö, utan du ska leva och förkunna Herrens gärningar. Jesus har kommit för att du ska ha liv, ett liv i överflöd. Och det flödar över därför att Jesus har all makt. Och när han ger sitt liv till dig, då är det inte lite grann så att du nätt och jämt klarar dig, utan han ger dig allt det som är hans. Han tar din synd. Han tar din börda. Och istället ger han dig sitt liv och sin frid. Och han säger också att han är den gode herden som ger sitt liv för fåren. Jesus gav sitt liv för dig. Han tog ditt straff. Han betalade priset för dig. För att du ska få leva tillsammans med honom. Sen står det här. Öppna för mig rättfärdighetens portar. Jag vill gå in genom dem och tacka Herren. Detta är Herrens port. De rättfärdiga går in genom den. Jag tackar dig för att du svarade mig och blev min frälsning. Och sen fortsättningen av den här salmen, det här med hörnstenen och det här som kommer sen också som jag inte läste, där det står på grundtexten, Hosianna, Herre hjälp, välsignade han som kommer i Herrens namn. När vi läser i Nya Testamentet, i evangelierna och i breven, då ser vi att apostlarna, de tillämpar det här som en profetia om Jesus. Det här handlar om Jesus. Den här salmen är en profetia om Jesus, om Messias, räddaren som skulle komma. Och ser du här vad vi läste i Johannes, där Jesus säger, jag är porten. Vi läser där, öppna för mig rättfärdighetens port. Jag vill gå in genom dem och tacka Herren. Detta är Herrens port. De rättfärdiga går in genom den. Och i Johannes 10 så står det, säger Jesus, jag är porten. Den som går in genom mig ska bli frälst. Och han ska gå in och gå ut och finna bete. Och jag vill visa dig det här att om du vill bli frälst, om du behöver hjälp,
så finns det en väg att gå. Det finns ett sätt att få komma i kontakt med Gud. Men det är så viktigt att du förstår att det sättet, den vägen, det är bara Jesus. Hos ingen annan är frälsningen, säger Bibeln. Det finns inget annat namn genom vilket vi blir frälsta. Men det finns en väg, det finns en dörr som står öppen. Precis som du såg att vi öppnade kyrkdörren och gick in här idag. Så är det så att det finns ett sätt för dig att öppna och gå in i Guds rike. Och det är att du öppnar ditt hjärta för Jesus. För det står här att detta är Herrens port. Och de rättfärdiga går in genom den. Jag tackar dig för att du svarade mig och blev min frälsning. Du kan ta emot Jesus. Och då kommer han in i ditt liv och förvandlar dig inifrån och hela vägen ut. Och så slutade vi med att läsa här att stenen som husbyggarna förkastade har blivit en hörnsten. Herren har gjort den till detta. Underbart är det i våra ögon. Det här handlar om Jesus. Han är inte bara dörren. Han är också grundstenen för det här huset. Och det står här att byggnadsarbetarna förkastade den. Det finns många människor idag som skulle kunna säga att den där pastorn här, han fabulerar och svamlar. Det finns många vägar till Gud. Det finns många filosofier, det finns många religioner, det finns många goda tankar hos många människor. Och på Jesu tid var det inte heller så att alla direkt insåg vem han var. Och vilken kraft det var i hans ord, vilken kraft det var i det han gjorde. Och att han skulle bli den som dog, men som också stod upp från de döda igen. Och som skulle komma att fortsätta föra det här vidare till sina lärjungar. Själv for han upp till himlen, men budskapet gick ut och går ut än idag. Och han är ju grundstenen för hela det som idag är Guds församling på jorden. Och det är ju tack och lov mycket större än vår lilla kyrka här uppe i Norrbotten. Guds församling, den består av alla troende på Jesus. I alla länder, på alla platser, i alla tider. Och det som vi bygger på, det som håller ihop det här, det är Jesus. Och då förstår du också hur oerhört viktigt det är. Att vi bygger våra liv på det här. För det här är en fast klippa som håller. Och det är mycket som kan storma. Och jag tror att kanske flera av oss har känt under 2020 att saker som vi inte trodde kunde vackla, de började vackla. Men då vet vi det, att det finns någonting som inte kommer att skaka vad än tiderna för med sig. Och det är det som är byggt på den här hörnstenen. Klippan som inte vacklar hit och dit av stormar och växlingar i tiden. Och den hörnstenen, den klippan, det är Jesus. Och han inbjuder dig idag att gå in genom porten. Att ta emot honom. Att så att säga ta ett steg in i Jesus. Komma in, ta emot ett liv i gemenskap tillsammans med honom. Och så börja bygga ditt liv på den här fasta klippgrunden, hörnstenen. Bygg ditt liv på Jesus själv. Och hur gör man det här då? Jo, du ber till honom. Och säger till honom att nu, från och med nu, så vill jag ge mitt liv åt dig. Och sen stannade tack och lov inte där. Utan när du har tagit emot Jesus så finns det en vandring, ett liv. Det här är inte bara ett kontrakt som du skriver under med din namnteckning och sen så har du gjort det och är färdig. Utan Jesus, han bjuder in dig till sin gemenskap. Varje dag så får du fortsätta bygga på den här klippgrunden. Varje dag så får du fortsätta att följa den här gode herden. Som leder dig och ger dig bete, som han säger i Johannes 10. Och det som är så underbart är att vi kommer kunna få se fler av Guds mäktiga gärningar.
Det stannade inte med min egen frälsningsupplevelse. Utan genom livet så har jag fått vandra med Jesus. Och jag har fått se bönesvar. Det är inte alltid det har blivit som jag har tänkt mig. Men en sak kan jag säga, jag kan inte förneka att han finns. För jag har erfarit det. Och jag vet att det är sant. Och tack och lov, det är fortfarande inte färdigt. Och det är jag glad för, att det finns mer att få. Varje dag så kan jag få lära mig mer, nya saker. Få se mer av Jesus och få mer av honom. Och det kan du också göra, min vän, om du har tagit emot honom. Så kan du få leva tillsammans med honom. Så bygg ditt liv på klippan, gå in genom porten och vandra och följ den gode herden som har kommit för att ge dig liv. Ska vi avsluta den här stunden med att vi ber tillsammans. Jesus, jag tackar dig för att du har kommit och blivit vår frälsning. Tack för att du har förvandlat mörker till ljus. Du har förvandlat död till liv. Hopplöshet till hopp. Och förtvivlan till glädje. Och Jesus, jag ber för den som lyssnar just nu och kanske känner att jag är i mörker. Jag är i förtvivlan. Jag vet inte vad jag ska göra med mitt liv, Herre. Tack att du står där. Och den som just nu räcker ut sin hand, lyfter sin röst och kanske tar ordet Jesus, namnet Jesus i sin mun för första gången. Tack att du står där. Och du är redo att lyfta upp denna människa ur mörkret, ur förtvivlan, ur synden, ur gropen. Och sätta våra fötter på klippan där vi får jubla och tacka dig för din frälsning, Jesus. Vi vill också den här stunden tacka dig för allt det som du har gjort. För när vi ser tillbaks i våra liv så kan vi se och vi kan förstå. Du är mäktig och vi vill tacka dig för varje bönesvar, för varje utkämpad kamp som du har fört oss igenom. Tack att du är god och du är frälsaren. I Jesu namn. Amen. Ja, då vill jag tacka dig för att du har varit med oss i den här gudstjänsten idag. Jag hoppas att du har fått möta Gud. Och att han har fått välsigna dig. Jag vill också önska dig en fin vecka. Och jag vill också säga att om du vill ha kontakt med oss. Du kanske vill prata om någonting. Du kanske önskar förbön för något. Så får du väldigt gärna höra av dig till oss. Du hittar kontaktuppgifterna under mediaspelaren i YouTube. Gud välsigne dig. Hej då.